Kanske skulle bli medlem jag också. Japp! Yep! Ja, första gången när jag fick debutera, det var ju väldigt stort. Och det var ju, jag minns inte om jag var kanske 18 och fick spela en kedja med Lobo och Rundqvist som var liksom idoler till mig när jag växte upp. Japp! Klockren. Hörde inte riktigt vad du sa. Nu ska vi se hur det går för medlemmen här i klubben, Marcus Näslund. Många gånger har jag sagt medlem nu, 10. Japp! Äntligen seger säger vi väl. Hela 7-0 här mot Schweiz. Vad säger vi om den här matchen? Nej, men jättekul att se, och det var verkligen proppen ur. Ja. Nu får vi hoppas att vi ligger på den här nivån framöver.